tänka på den här blinde mannen som står vid ett övergångsställe med sin ledarhund. Och efter en stund så lyfter den lilla hunden på tassen och krissar den blinde mannen på byxbenet. Men den blinde mannen tar fram en sockerbit och ger den lilla hunden och klappar den på nosen. Då står det en gumma bredvid och säger: "Oh, ni måste älska den hunden som gör på det sättet han bär sig åt så." "Nej, nej," säger den blinde mannen. "Jag ska bara känna efter vad han har nosen, för jag ska sparka honom i röven." Jag kommer att tänka på den här bondgubben som kom upp till sin läkare och sa: "Doktorn, hur är mina prover?" "Ja, det är inget fel på herr Johanssons prover, men vi tyckte gärna det att herr Johansson kunde väl tvätta sig innan han kom hit." "Jo, vi talade allt om med käringen och jag, men så sa hon, det är nog något invärtes." Ja, mina damer och herrar, nu hade vi tänkt att fortsätta med vår obligatoriska militärsketch. Jag har ju spelat den åtskilliga gånger här i parken tidigare. Alltid lika omtyckt. Ni kanske har hört den förut. Men du är så här, att ikväll hade vi tänkt att vara originella nog att låta, vi ska byta roller. Så att den roliga rollen i den här sketchen ska spelas av min fantastiska ackompanjatör här, Arne Svensson. Ja. Ta inte in nu så ni stannar i växten här. Får jag be att ni skickar ner de små hattarna? Där kommer den. Där. Nu ska du ha den här mössan, så. Men du ska ha den roliga mössan och jag ska ha den här. Nu ska du fan få visa om du är skoj. Kära vänner, då ska vi börja. Tjov uppe Backamo, jag exerat nu har 240 dagar. Var jag i Kronas karl, där fick jag sill och sluring och äter var dag. Men fick jag lilla nubben ta. Tjov uppe Backamo, vi exera och vi marschera, vi dansa och vi flanera till Grinnersjö med dejliga mö. Där ute i måneglansen vi vilar oss efter dansen med kyssen på lilla munnen. Min vän, är du med på den? Ja! Tack! Tack! Uppställning! När jag skriker uppställning ska malajen komma som en oljad blixt. Ja, men det stämmer ju bra. Jag kommer ju sixa. Namn? Pettersson. Förnamn? Nej, efternamn. Adress? Södra Språngskallegatan, 7:30. 7:30? Ja, det är 4. Församling? Vad sa? Församling? Vad sa? Församling? Vad sa? Jag säger ju Vasa församling. Hur lång är ni? Hur lång jag är? Ja. 1,70. Högre? 2 meter. Jag tycker jag känner igen malajens ansikte. Er ser jag nästan varje dag i det civila. Vad har ni för anställning i det civila? Är ni hallåman i tv-rutan? Nej, jag är biträde på Systembolaget. Dricker malajen mycket själv? Nej, jag spiller ut det mesta. Det där är ja, jag får ju... Jag får hjärnskakning. Nej, fan, du ska säga så här. När jag får ett hjärn så börjar jag skaka. Det är någon form av hjärnskakning. Ja, när jag spiller ut det mesta. Ja. Ja, när jag får ett hjärn så blir jag så skakig så jag får hjärn i din flam. Malajen hade permission i lördags. Ja. Som anledning angav malajen att er syster hade fått... Tvillingar. Tvillingar. Nu är det så att här finns en lögnare på kompaniet. Jag har nämligen talat med malajens syster och hon har inte fått några tvillingar. Då finns det en lögnare till, för jag har ingen syster. Men jag har en bror. Bror. Han är du. Ja. Han hade sånt stort underbett så han drunknade i duschen. Givet! Om fienden skulle angripa och anfalla malajen framifrån, vad gör malajen då? Då skjuter jag
fram en kamrat vid sidan av ledet och tar beteckning. Om fienden skulle vara så pillemarisk att fienden anfaller ifrån sidan, då ringer, man då? Då ringer jag till sidan och ber om bistånd. Om nu fienden skulle vara så illpillemarisk så fienden angriper uppifrån, då vid uppskjutning till min permission som jag har på lördag. Om fienden skulle vara så illpillemarisk, bedrövligt, jävligt, hoppa på er bakifrån. Men kan det vara så elaka? Följ mig till grinden, kyss mig godnatt. Borta med vinden är skämten och skratten. Ja, kinderna blötas av avskedet kyss. Men snart ska vi mötas i glädje som nyss. Tack! Let's go!